Det är morgon, klockan är typ inte ens 8. Och jag står och gör mig frukost. Och jag tänkte, det är lördag idag. Så jag tänkte att ni ska få hänga med mig under dagen. Jag är lite smått förkyld igen. Det känns som att det blir jämnt en förkyld när jag vloggar. Ja, men så är väl livet när man är två barns mamma till två små barn. Blir smittad hela tiden. Nej, men så att nu tänkte jag sätta mig ner och käka frukost. Jag är superhungrig. Och så är frusen. Så sätter man ner med en filt och typ så här, se på någon serie eller någonting. Så ja, det är det. Det som händer just nu. Då var mackorna klara. Jag vet inte om det syns, men de här, det är liksom ingen assiette jag har mackorna på. De här är gigantiska. Här har vi min killes macka jämfört med mina. Alltså jag är superhungrig. Värsta feta mackorna. Men nu tänkte jag sätta mig nu och se om det kommer någonting nytt på YouTube. Kolla på någon rolig video. Jag måste visa er. Det måste ju vara typ årets sambo. Kolla här. Blommorna jag köpte till min kille. Och så det I love you, all I need is you. Så de fina. Ja, sån är jag. Och så ska... Nu sitter jag och pratar med min kompis Sandra. Alltså när man inte bor hemma i Sverige eller när man bor utanför Sverige, så kan jag säga tack Gud för typ så här. Här är Sandra. Nej, där försvann hon. Men det här är ju alltså FaceTime. Alltså det är typ det bästa som finns. Och det tackar vi gudarna för. Så att man liksom, det känns som att vi hänger här nu. Jag och Sandra. Nej, men så vi sitter och vi sitter och babblar helt enkelt. Alltså vi kan prata i timmar. Jag och Sandra. Men det är nice. Men ja, jag återkommer på ett tag. Efter några timmars prat på FaceTime är det dags att göra lite nytta här i huset. Jag tänkte visa er vårt nya gym. Ni har inte sett hur det ser ut efter att vi har gjort om. Vi gör ju typ om hela tiden i gymmet. Här har vi fått en helkroppsspegel, en fet rackare. Och så har vi flyttat om. Det här såg ni tidigare att det var öppet. Nu har vi fått upp tvn där. Så nu kan vi se på film medan vi tränar. Och så har vi en till spegel. Så vi har några speglar, tv, apparat. Ja, lite fräschare, lite finare. Nu tänkte jag att jag ska, åh herregud, ta vara på tvätten. Vem är det som har varit här och förstört det här? Herregud. Okej, så hörni. Vi har fått ett nytt hembiträde. Det är nämligen så här att tjejen som var hos oss tidigare, hon var ju typ en familjemedlem. Hon hade ju varit hos oss typ i 3 år. Och hon kände ju barnen jättebra och gick jättebra med vår familj. Men nu ska hon flytta till Dubai. Hon har fått jobb där, troligtvis. Om hon inte liksom fixar visumet så kommer hon tillbaka. Men troligtvis kommer hon åka nu den kommande veckan. Så det känns jättetråkigt. Så nu håller jag på att lära upp en ny tjej. Vi ska få ytterligare en till tjej idag. Så vi ska ha 2 stycken hembiträden nu. En som hjälper lite mer med barnen och en som hjälper lite mer med städning. Det är det som har hänt senaste tiden. Något som är absolut liksom min favoritsak med att bo här i Etiopien är nog såklart att ha ett hem, eller ha hembiträde. Det är faktiskt riktigt nice. Jag tycker inte att det är skitkul att städa. Jag tycker inte att, men du vet, så här, kasta sopor och allt sånt där är inte superkul. Så det är så himla nice att man kan ha möjlighet att ha hembiträde här. Så att det är liksom det, alltså en stor positiv grej med att bo här i Etiopien, att man får extra hjälp, speciellt när man har barn. Så där hörni, nu har jag vikt ihop allt tvätt. Det sista är inne i garderoberna. Och nu, vet ni vad jag ska göra nu? Nu ska jag göra en förvandling. Jag är så himla risig, sjuk och äcklig. Nej, så att jag tänkte att jag ska förvandla mig och förvandlingen kommer nu. Tada! Så då har man liksom ett ansikte på sig. Snabbfixa bara håret lite grann, lite flätor och sådär. Nu är det tanken att jag ska lägga mig i sängen och sova. Nej, jag skojar bara. Tänk om jag bara sminkar mig och gör mig fin. Jag ska nämligen spela in en video. Jag håller ju på att spela in en nu. Sen så ska jag spela in en 10 fakta om. Och jag tror att den 10 faktan kommer komma upp före den här vloggen. Så här ser det alltså ut. Behind the scenes. Det är så kul för den här ringlighten, den är väldigt liksom powerful. Som ni ser. Och den ger ofta så här reflektioner i ögat. Och det ser ut som linser. Så jag får ofta fråga, varför använder du linser? Varför gör du det? Men det är bara den här. Ni kan se här nu, ska vi se. Kan ni se att det är liksom spegelbilden av ringlighten i mina ögon. Så därav
dessa linser. Eller ja, bla. I alla fall, jag ska spela in nu, så jag återkommer när jag är klar med 10 fakta om. Hej allesammans och välkomna till en ny video. Nu är jag färdig med att ha spelat in den här 10 sakerna om. Och jag är superhungrig. Klockan är 2:20. Och jag håller på att värma lite mat i mikron. Och vi har även lite enjera, fuffel. Och så har vi pasta. Och så kommer lite andra makaroner. Nu är det dags för lunch. Superhungrig. Okej, en lite mer close-up på vad min lunch består av. 2 sorters makaroner och en jära förfölj. Alltså, våra nya mejl, hon gjorde den idag. Och det brukar ju vanligtvis inte se ut sådär. Men så blev det. Men det smakar gott i alla fall. Och nu hugger jag in. Nu hörni, är jag och mina 2 barn. Och så fattar ni att jag har liksom 2 barn. Det är liksom overkligt. Det slår mig flera gånger om dagen att jag har en 3-åring. Och en snart 1,5-åring. Helt sjukt. Så nu promenerar vi här. Och vi är på väg ner till butiken. Kom. Kom, nej. Kom här. Elvin, håll Liam. Och vi är på väg ner till butiken för att handla lite grann. Oj, nu blir det kaos här. Försiktigt, gå på sidan. Åh, herregud. Det är inte lätt att filma och ha 2 små barn med sig. Var på sidan? Ja, kolla. Var försiktiga. Ja, i alla fall, det jag tänkte köpa nu var att köpa något. Det är lördag idag. Ja, det är kaos, titta. Jag tänkte köpa något lite gott där för ikväll. Det är lördag, vi ska se på film säkert. Liam, kom här. Håll mamma. Jag köper något gott och sen så ska jag köpa typ lite pennor och papper och måla färg som så att vi kan leka lite grann med barnen. Se vad vi hittar här inne. Elvin, kom nu. Kom. Nu är jag inne på supermarket, man får ju egentligen inte filma här som ni vet. Jag vill köpa lite så här hygiengrejer till vår nya maid och så köpa lite choklad och lite målarböcker. Men vi ses hemma eftersom jag inte får filma här. Okej, hörni, vi kom precis just hem och alltså det som jag absolut hatar, eller det som är värst med det här systemet de har här i Etiopien, det är att de inte har liksom kort på samma sätt som man har i Sverige. Det finns ju så här bankomatkort och sånt, men det är inte så vanligt att man betalar med det i butik. I alla fall, så man ska ju alltid ha på sig cash. När man är i Sverige då har man ju alltid liksom kortet, man har alltid pengar och har man inte pengar så går det bara att föra över. Men så här är det ju inte här. För då händer det som jag hatar liksom när det händer. Det var nämligen så att jag hade inte med pengar och var tvungen att lämna igen olika varor. Först var jag typ tvungen att lämna igen en massa tvål, eller en tvål, en stor kära tvättmedel och sen en sopkvast. Så det var ju lite pinsamt, alltså det är så jävla pinsamt, jag hatar det. Men nu är jag hemma i alla fall och ska packa upp. Eller är jag på väg till butiken nu igen för jag har glömt att köpa ris. Och så tänkte jag köpa det som jag inte kunde betala för förra gången. Jag skulle ju köpa något tvättmedel och det. Så att, alltså det är så pinsamt jag dör. Så nu har jag tagit med mig ordentligt med pengar så att det räcker liksom. Det är så pinsamt just också när man står där och det är kunder bakanför en som bara tittar på en och bara, alltså, vad har ni inte råd? Så det är jävligt pinsamt. Men i alla fall så in till butiken då. Sådär, nu är jag hemma för andra gången. Köpte allt jag behövde köpa nu, så det var ju skönt. Slapp massa pinsamheter. Nu ska jag försöka redigera kapp lite grann. Eller redigera den här 10 fakta om. Och sen så ska jag laga lite mat. Så jag känner riktigt förkyld. Börjar hosta mer och känner mig typ lite febrig. Not so good. Jag alltså känner mig som en superwoman. Jag har nämligen gjort så himla mycket idag. Och nu har jag precis gjort klart den här videon om 10 saker du inte ska säga till Siri. Alltså det var så kul, jag tycker den var jätterolig. Kan inte ni kommentera även i den här vloggen om ni gillade den videon, för att jag tycker att den var så kul och underhållande. Om ni vill ha en 2 kanske. Men jag har varit i alla fall just precis färdig med den. Och ja, som ni säkert vet tar det ju ganska lång tid att redigera och klippa och allt. Så att jag är faktiskt så stolt över mig. Klockan är 10:08 och 10:08 lördag kväll. Min dator är väldigt gammal och tar lång tid att liksom spara. Så jag tror inte jag kommer hinna få upp den ikväll. Om jag är uppe sent kanske. Troligtvis inte, men annars kommer den upp imorgon söndag. Och så kommer den här vloggen upp dagen därpå. Men nu hörni, tänkte jag svara på lite dagens frågor. Det känns som att det var länge sedan jag uppdaterade er med lite svar. Så jag tänkte väl se om jag hittar några. Och tänkte jag svara på dem nu. Fick jag besöka en liten busunge nu när jag ska svara på en fråga. Hej!
Liam. Försiktigt. No. Okej, hörni, då ska vi se här. Jag har hittat 3 stycken dagens frågor. Första är, vi suger mycket. Den frågan lyder så här. Dagens fråga är maten god i Etiopien? Svar ja. Den är supergod och supernyttig. Den är väldigt nyttig och är riktigt mumsig. Nästa är från SK10. Dagens fråga, hur känns det att ha barn? Att ha barn, det är ganska tufft. Det tar mycket tid. Alltså man får ju bortprioritera sig själv många gånger. Men det är samtidigt så fantastiskt. Man får igen så mycket. Man lägger ner väldigt mycket tid. Ja, men hej, Liam. Ja, någon som vill vara med. Men det känns bra. Det känns bra att ha barn. Och det är lite grann som en investering. Även fast det är tufft vissa nätter när de är sjuka eller vad som helst. Så får man så mycket igen. Här har vi mitt lilla barn. Hej, Liam. Vill du komma? Vilka tider går ditt barn på dagis? Grymma vloggar och kommer från SN87. Mitt barn går på Elvin. Han går på dagis från 8 till 12. Liam är henne hemma med mig. Oj. Au. Cykelkameran. Jo. Men det var inget skönt. Då fick ni svar på dagens fråga, eller flera stycken. Jag tänkte visa er vad vi har lagat idag, eller vad jag har lagat. Det är makaroner med tomatsås, ris med kyckling, typ såhär tacosmak, spicy pasta med kyckling, och det här är också någon typ såhär curry, ris, kyckling, lite olika smaker. Och så till Lian, tomatsås och ris. Så att, ja, en hel del har jag verkligen fått gjort nu. Nu tänkte jag däcka i soffan. Klockan är 20:08, nu är det dags för mys. Statusuppdatering. Vi har precis hyrt den där filmen, så. Båda barnen sover. Min förkylning är, ja, inte bättre om vi säger så. Jag är helt slut. Idag har jag tagit, jag har gjort så himla mycket idag. Vill ni inte den här visa? Jag har tagit 11 500 steg. Sitter lite med vuxen chokladdryck. Nu ska vi bara se film, jag och min kille, och sen så ska vi väl sova. Klockan är typ 10, så att, ja, det är skönt att få däcka i soffan nu. Tack så jättemycket för att ni tittade, men i alla fall så, vi ses snart igen. Puss på, tack så jättemycket för att ni är så himla fina och gör YouTube grymt roligt att hålla på med. Ge mig jättegärna en tumme upp, det uppskattar jag. Och kommentera, jag läser alla era kommentarer. Puss, hejdå!